Hej hej allihop och välkomna till min kanal. Mitt namn är Jubomin och välkomna tillbaka till Ark. Det blir lite avsnitt nu faktiskt. Det är väl avsnitt 19 det här, jag har inte räknat helt fel faktiskt. Och jag vill börja med att tacka alla för den responsen som jag får för de här avsnitten. Det är faktiskt jätteroligt och det bara motiverar ännu mer för att fortsätta med den här serien. Och jag tycker själv faktiskt att det är väldigt roligt också att spela den här serien. Men! Varför har du dött här? Förresten. Jag undrar här nu. För mig läste någonstans att det skulle finnas en bugg när det gäller de här. Vi ska se om det funkar. Nej, du har naturligtvis fixat det. Det har varit en bugg med de här. Så att om man drar de här upp på land och släpper dem så åker de upp i luften. Men det är tydligen fixat då. Men vi ska ta ditt kött i alla fall. För det behöver vi. Vi har inte så mycket här på hjälp faktiskt. Sådär. Men vi har ett annat problem. Också. Hur simmade du förresten? Ja, ah, som sagt. Verkar finnas lite buggar i det här spelet. För tillfället. Men det är ju ett early access-spel som sagt. Som man får förvänta sig lite sådana saker. Men vi har ett annat problem som sagt. Och det är det där uppe. Det där är Bonzo. Och det är så att jag blev attackerad här. I mitt hus. Och då fick han för sig att flyga iväg. Och stanna där uppe. Och frågan är hur jag ska få ner han. Var faktiskt tvungen att läsa mig till hur man skulle kunna göra. Men jag vet inte om det funkar faktiskt det här. Men tydligen om man tar kikaren ska vi se. Där står det Bonzo. Och sen om vi trycker på inkallningsknappen så kanske det skulle funka. Men det gör det tydligen inte. Så jag antar att att Bonzo är lite körd faktiskt. Jag tror inte vi kan få ner han där igen. Nej, det verkar inte sådär. Det verkar som vi har förlorat Bonzo. Jag tror att det är så att när maten tar slut sen. Så tror jag han kommer bli vild igen faktiskt. Så han kommer inte dö, tror jag inte. Utan det är bara det att när maten tar slut så kommer han bli vild. Men vi har en annan sak som jag har stört mig lite på. Så jag tänkte vi skulle ta och ordna upp i detta avsnitt. Och det är det att jag bor ju faktiskt på en... Vad är du för level? Jag måste nog försöka fixa nu sån där sen. Jo, problemet är att jag bor på... Wow! Det vill jag inte ha. Problemet är att jag bor på en ö. Vatten runt om här överallt. Och det jag stör mig lite på är att man ska behöva springa eller gå i vattnet så fort man ska till den här ön. Här borta en krokodil förresten. Då ser man inte allt för ofta här. Och jag tänkte vi skulle se, prova om vi inte kunde bygga bort det lilla problemet så att säga. Ska se, jag tror vi tar med dig Bos. Hur står du egentligen? Du står inte ens på backen! Jag kommer inte ihåg att jag parkerade dig där. Men jag tror vi ska ta med oss Bosse lite. För jag har byggt lite material här i förväg. Jag har byggt lite
Lite ramper ska vi ha med och vi ska ha även lite tak. Ska se, nu tror jag blir för tung här snart så vi tar och lägger av det i bossan. Kan ju bära betydligt mer saker än vad jag kan. Sådär, och sen ska vi även ha... Ha lite pelare tänkte jag. Har vi bara 4 stycken pelare? Ja, 4 stycken pelare kommer nog inte räcka faktiskt. Men som sagt, jag tänkte vi skulle försöka bygga en bro rätt över här. Vi har spelat ett annat spel på den här kanalen som heter Polybridge. Kommer bli lite liknande där kanske. Nej, inte riktigt kanske, men vi ska se här. Om vi börjar med en ramp här. Ska vi se, kan vi fästa en ramp här utan i någonting eller måste vi? Det kan vi inte. Tror vi får säga att vi får börja med pelarna, tror jag vi får börja med att sätta ner. De kan man väl sätta överallt va? Om jag så, så vill jag ha lite tak utav dig. Kan ta 3 stycken. Om vi sätter... Måste ju välja det också på en knapp kanske. Vi tar och sätter ett... tak. Där kan vi sätta ett tak till här åt det. Det kan vi. Men sen måste vi ha en fästpunkt där. Så vi tar och sätter rampen där nu. Ja, det kan faktiskt funka. Så om vi tar, jag tror vi kan ta och sätta en brobit dit också. Det kommer bli väldigt lång bro det här ser jag nu. Vi tar lite tak till. Jag tror inte vi kan bära alla så vi får nog ta 5. Jo, det jag sa med fästpunkt är det att det måste finnas en fästpunkt för man ska kunna bygga någonting. Och man kan bara bygga en sån där plattform åt ett håll. För om vi tittar här nu och jag tar fram en plattform till. Så kunde jag visst bygga den. Det har inte gått innan. Det har inte gått innan. Är det här nytt? Jaha, då har de gjort om det. Så att det är, jag tror det har varit så innan att det, nu går det bygga 2 stycken plattformar åt ett håll. Innan det måste vara en fästpunkt. Så vi måste ha en pelare till där nu. För att vi ska kunna bygga faktiskt. Så vi tar och sätter ner en pelare. Oh, nu måste det här bli rätt, ja. Hur vet jag för det här är rätt? Blir det en samma nivå det här? Vi tar och sätter en pelare till där. Nej, pelarna hamnade fel. Attans. Ja, ja. Men jag kommer göra så att jag kommer hålla på och pilla lite med den här bron. Så kommer jag återkomma sen när den är färdig faktiskt. Kommer jag göra, för det kommer ta lite tid som ni märker. Och få allting rätt. Kom på själva idén nu hur man bygger det här, en sån här bro, lättast. Det är det om man... Som ni ser så har jag satt en pelare här så den går ner i botten. Sen så har jag satt ett tak här. Sen sätter vi en takbit till där. Men som ni såg förut så hade jag lite problem att hitta rätt ställe och sätta nästa pelare här. Men för att göra det lite lättare för så tar man och sätter pelaren i det andra taket här. Där har vi det första och där har vi det andra. Och för att göra det lite lätt för sig. Tar man och hoppar ner i vattnet och sätter den underifrån. Sådär. Och sen kan man då fortsätta bara och... fortsätta med 2 takbitar till och sen sätta pelare igen. Sätter den där. Och sen en där. Och sen en pelare då på den här för att göra det lite lättare för sig att
Bygga. Titta! Jag fick ner Bonzo! Jag tänkte att jag inte skulle ge upp faktiskt. Vänta här nu. Om jag... Kan du landa här nu? Nu ska jag visa hur... Alltså det här, hur jag gjorde. Det jag gjorde var det att... Jag tog kikan och tittade på honom, så tryckte jag på T. Trycker man på T så får man fram lite mer visselkommando får man. Så jag tittade på honom med kikan och så tryckte jag whistle follow one. Så, om vi tittar, så kommer han. Det var det han gjorde då när jag gjorde på det här viset. Men vi ska se, har du någon mat överhuvudtaget Bonzo? Sen tycker jag inte du ska hålla på med sådana där egna äventyr. Jag är lite rädd att du... Du hade rätt mycket mat, men du hade mycket spawn meat också. Ja, men i alla fall, få tillbaka Bonzo! Wow! Vad det jag bara tänkte skulle visa ett litet klipp hur det man fick ner han. Så det är, nu börjar bron bli färdig här och jag har hämtat en gammal bekant, Rango. Han tyckte han var lite för ensam där ute på den där ön, så tänkte det vi tar och hämtar han. Jag har ställt upp gammal lite i spelet på grund av att det är natt just nu. Så att man ska se någonting. Vi ska se, jag har även börjat färga bron lite så den är lila, blå och röd. Tyckte det skulle vara lite roligt att få lite färg på tillvaron också. Och inte bara det här bruna, så att säga. Ska vi se, ska vi bara den här biten kvar och färga också. Så jag går även snurra här och titta, är det så jag färgar på den andra sidan? Oh. Är så tror jag där. Sådär. Och den här bron är ju... väldigt smal är han. För en... vanlig... Eller som säger som en triceratops så är det inga problem att ta sig över bron är det inte. Men säger som spinosaurusen kan inte gå över bron tror jag. För den är mycket bredare dinosaurie. Men jag tror inte det är några problem att ta sig... Under bron faktiskt med vattendinosaurier tror jag inte. Om inte annat så går det att bygga två pelare högt. Om det nu skulle vara för lågt. Men som sagt, har man större dinosaurier så får man nog bygga lite bredare tror jag. Men jag har hållit på och... Men en liten annan sak här nu menar jag har... Har byggt bron så har jag även tämt den till... Terranodon! Känner jag behövde en till i och med att jag bara... Det var lite strul med de här så jag tänkte det. Jag vill ha en till sån här rackare. Så jag har även farmat lite med den här Ankylon. Ankylosaurus tror jag hette. Farmat lite sten också under tiden. Men jag tror vi ska ta hem er. Om du tar och... följer efter mig. Och du var till mig level 30 också. Så jag tror du kommer bli den mest höglevelade Terranodon jag har faktiskt. Ah! Hoppar jag inte på dig? Jaha, jag tror bara att du följer efter. Okej, okay, så. Och så, Rango! Nu flyger vi. Ska vi se, jag har väl även Bonzo här. Tänkte kunna ha E3 här inne. Och du landar här inne också, va? Titta, nu är det till och med små hjärtan också när det är mate boosted. Vad gulligt. Men jag tror ni har väl kött allihop, va? Ja. Det verkar sådär. Och du har väl narkotika också på dig som ska ha. Du har också rätt mycket kött. Och, ja, det ser bra ut. Jo, som sagt, ett litet tips är... För att spela på natten blir så jävla mörkt ibland. Det är att man kan gå in och... om man tog konsolen kan man skriva... Gammal kan man göra.
Och sen, jag tror det brukar vara gamma 3 i vanliga fall när man spelar. Och om ni tittar nu så blir det genast mörkare. Men jag kommer ställa upp den igen lite bara för att spela in just för stunden. Men jag ska se om vi inte kan fixa en sal till där, Tenadonon. Terranodon. Eller hur det uttalas. Ska vi se, klagar ni två där borta på andra sidan? Ja, ni får göra det en stund. Jag tänkte jag skulle visa lite nya, eller en ny sak också som kommer i spelet. Som kommer hjälpa väldigt mycket till att göra fiber. Men vi ska se, eller för att få tag i fiber. Vi ska se här, vad har vi den här sadeln? Där har vi den. 230 hide. 125 fiber och 75 keratin. Tror jag har det faktiskt. Där har vi det. Och så har vi hud också. Jag har byggt lite mer hylla här. För att få lite mer plats. Den här narkotika förresten kan lägga om här. Ska vi se. Har vi 200 och... Så där ska vi ha alla saker tror jag. Där har vi den. Sadeln. Kraftigt. Men det kommer lite saker som sagt. Och det nya som har kommit som kommer att underlätta när man ska ha fiber. Vi ska se här. Jag tänkte vi skulle göra en sån och testa. Det har vi där. Vi har metal sickle. Eller hur det uttalas. Och med hjälp av den här så ska man kunna harvesta fiber mycket lättare från buskar. Sen är det även en till sak jag så har tänkt att göra som har funnits ett tag. Vi har crossbow som ska vara mycket bättre än pilbågen. Så jag tänkte att vi skulle se om vi inte kunde göra båda de två. Då gör man en smittig. Ska vi se vad vi kan ha dem under. Under weapons har vi pilbågen i alla fall. Firearms. Aha. Mail idag. Där har vi den här cykeln i alla fall. Det har vi saker till just nu. Vi kan ta och krafta en sån till att börja med då. Range. Där har vi pilbågen. Eller crossbone. Det kan vi också ta och göra då direkt. Har massa onödiga saker på mig nu känner jag. Ta och lägga av där när vi har kraftat det här. Sådär. Pilbågen kan vi ta och lägga av oss. Direkt då den rätta pilbågen jag har haft hela tiden. Kan inte göra det där. Är det fullt där? Här har vi nog lite plats över. Kommer jag lägga saker på sådana ställen som jag egentligen inte vill ha? 94 pilar. Va? Jag har ju bara 47 pilar. Eller? Nej, det hade jag 47 också. De såg inte jag. Sen ska vi se om vi inte kan använda de cyklarna då också. Vi kan även ta och... nej, det stod inte vi förresten. Men vi ska se här om vi inte kan använda den här... crossbone, hur ser den? Oj! Crossbone sa jag. Där har vi den. Hur ser den ut? Har vi någonting vi kan testa på? Den här parasolen kan vi testa på. Nej, det kan vi inte alls göra. Inte i närheten utav alla med dinosaurier. Då kommer det bli kaos, tror jag. Eller, jo. Oj! Jaha, den. Får jag väl sikta med den? Men det är som med pilbågen. Man måste sikta lite över för att träffa. Och det där gick ju rätt smidigt. Det var ingen match precis. Men i alla fall, den är mycket starkare än den vanliga pilbågen. Men sen har det även kommit en compact bow. Men den tror inte jag kan göra i. Jag tror det är för låg level. Dessutom så måste jag göra en svang för att göra den. Vi ska se här nere om... den finns med här. Jag tror inte det. Där är den. Level 70 måste man vara i. För att kunna göra den.
Så det finns även en annan pilbåge som man kan göra, och det är även andra pilar till den också. Men vi ska även testa den här hackan, tänkte jag. Nu ska jag se vad den gör. Jag måste bygga en bro här åt också. Jag får springa runt det hela tiden. Det är lite grundare. Men jag tror vi gör så att vi kollar först hur mycket... Ja, det var du. Jag trodde han nu sa och följde efter mig. Hur mycket fiber får vi utav en vanlig buske? 3. 4. 3. Ja, men här ska man bara få fiber. Jag har fattat rätt. 4. 13. 19 utav en buske. Och det här kommer gå att hjälpa jättemycket att samla fiber. Och det går att hålla inne också, så det går mycket fortare. Skulle jag egentligen fatta av all fiber jag hade på mig, känns det som. Innan jag började med det här. Men jag har inte tagit många buskar nu i alla fall. Hur mycket fiber har vi? Jag har 10. Och 198. Jag tror inte jag hade så där jättemycket fiber ändå, i och med att jag gjorde sadeln. Den där. Till vår nya flygmackapär. Den går att använda på träd förresten. Den verkar inte sån där. Sten? Nej. Men jag kommer göra det mycket lättare och samla fiber helt enkelt. Finns ju ingen riktig dinosaurier än som samlar fiber. Finns det inte. Det var nästan... Det är någon skada. Ja, det gjorde han. Så det behöver man inte oroa sig för. Skada gör den. Den går även att använda som vapen antagligen. Om vi tar och tittar på det, hur mycket skada gör den egentligen? Kan vi inte se det? Om vi tar upp den här kan vi göra. Nej, det gjorde det inte alls. Det går bara att reparera tydligen. Jo, där! Först 40 durability står det. Visst bara. Weapon damage 100%. Står det weapon damage 100% på allt förresten? Det gjorde det visst. Det inte jag tänkt sådär jättemycket på. Men som sagt... Den här kommer man ha mycket nytta utav. Jag ska se här, kan vi inte få hem E2 också? Jag hade ju E här bara när jag tämde den där dinosaurien. Och då var det upp i level också. Kan vi ta och öka dig på melee damage? Och då kan jag level 18 förresten. Tiden går fort om man har roligt. Ska vi se, tar vi hem E2? Tror vi ta och simmar över här faktiskt. Piraja! Det är flera pirajer. Kan inte... Får nog ta och göra någonting åt det. Ja. Ah. Han tog visst hand om någon själv. Oj, vad mycket vad svårdöda det var. Nu ska se om vi inte kan få in er två här i... Wow! Solen. Vi inte kan få in i två här. Nej! Det var inte du som följde efter mig. Det var ju du som gjorde det. Kommer du! Sådär. Sen disable så ska vi stänga till här lite. Kommer ju en och annan krokodil här ibland. Annars så är det ganska fredligt ställe att bo på. Och du har fastnat under min bro som jag har byggt här, ser jag. Du är död! Är det någon piraja som har dödat dig då? Aha! Går det inte att harvesta? Man får ingenting utan den då. Okej.
Okej, det var ju också intressant. Vi ska se, vi ska sadla vår nya vän också, den där nya flygmackapären som vi har skaffat. Men som sagt, den här bron kommer jag använda med mycket av här. För det är som ni märker, när man är i vatten går rätt så sakta att ta sig över. Så jag kommer att bygga en även åt det hållet också skulle jag tro. Men innan vi testar våran flygmackapär så tror jag som sagt vi ska lägga ifrån oss lite mer sadel. Var det här? Det var fullt, det var det va? Hade jag alla pilar till förresten? Jag tar lägga ifrån oss lite utav det. Så. Sen ska vi även lägga ifrån oss lite fangsaker. Det har jag lagt här uppe i den här kistan här. Sådär. Och sen penslen. Kan vi sätta dig där? Så kan vi dra ner spjutet där jag brukar ha. Sådär. Vi stänger till här också kanske då. Bonzo är i 37, men du är väl rätt mycket upplevel. Jag kommer inte ihåg vad du var i för level. Jag tog dig. Rango är också rätt mycket upplevelad tror jag. Vi ska se här. Du har nästan gått upp en level. Då har vi den här sadeln någonstans. Där har vi den. Om vi jämför lite, jag tror det mycket på melee damage faktiskt. 253. 228, det kanske inte är då. Maten är 1350. Det vet jag att jag inte har levlat upp någon gång. Ja, 1700. Så maten är nog väldigt mycket upplevlad på den här. Annars tror jag att liv och stamina är nog rätt normalt tror jag. Bond så vet jag har levlat upp mycket på stamina. Han är... Wow. Det var inte riktigt meningen. Han är väl över 500 på stamina tror jag. Är 600 till och med nu. Är det Rango som är på 500 då? Ja, det var det. Moment speed förresten. 136. 136 det också. Det kanske är ett... rätt så normalt. Ja, det är nog 139. Sådär, ja. Men jag tror faktiskt att vi tar och rundar av. Och idag blev ett litet annorlunda avsnitt idag igen. Vi har inte tämt någon dinosaurie tänkte säga, men det har jag visst gjort. Än så känner jag att det är välbehövligt för de här flygande dinosaurierna använder man faktiskt väldigt mycket off-cam. Och minst när jag gör det. För att ta mig fram och tillbaka till olika destinationer. Så jag känner att när du väl buggar ut som du gjorde i bungan där med Bonzo så blir man lite orolig. Men det känns mycket bättre att ha en till faktiskt. Jag vill lilla Spinosaurus också. Men jag säger så som vanligt. Gilla, kommentera och prenumerera om du vill möta mig i Jumbo.me. Så jag tackar alla som har tittat på detta avsnitt. Och så hoppas jag att vi syns igen i en annan video. Får vi se om vi inte kan försöka tämja en ny slags dinosaurie i nästa avsnitt också. Jag har faktiskt en på gång. Så gärna skulle behöva, känner jag. Så, hej då. Går ner för dykning. Kommer det bli vattnet? Nej, det blev det inte. Oh, du har levelat upp. Nej, det hade du inte, men det är nära.